YOLO. YOLO och välkommen till Slagerstudion som nu också existerar som podcast på torsdagar. Så ni som hör det här som podd ska veta att ni kan se våra vackra ansikten i bloggen. Och ni som ser det här i bloggen ska veta att ni kan även lyssna på den när ni är ute och går i snön. Men vi kommer göra det på torsdagsdelen. Men vi tycker ändå att ni ska ha koll på både bloggen och podden såklart. För det är lite olika saker där. Men nu vet ni det från och med nu. Det här har varit en annorlunda dag för att vara torsdagsrepsdag. Eller vad säger du? Jo, men den har varit väldigt speciell och väldigt konstig. Det är ju märkligt att sitta hemma och jobba och hålla på med det här. Men det som underlättar är ju att man inte behöver jonglera en kaffekopp, en dator, en kamera, ett minneskort och man ska hålla på och chippa fram och tillbaka. Nu flyter ju allting ganska bra. Men det är fortfarande tråkigt att inte sitta med varandra, även om vi har kontakt såklart. Nej, jag håller med jättemycket. Och sen är man ju, eller jag är i alla fall sämre, annars brukar jag vara ledig på torsdagar. Men nu har jag ett annat jobb som sitter bredvid och det kan bli lite så här när man ska jonglera liksom något möte med någon anställd samtidigt som man bara, men för i helvete Jessica har kommit upp, kan du vara tyst liksom? men det har gått bra. Framförallt, en skillnad är ju att man kan se klippen hur många gånger som helst nu. Annars har vi ju tre rep att titta på, då får vi ju bestämma själv vad vi vill se. Nu bestämmer SVT vad vi ska se, men vi kan titta på det hur många gånger som helst och man ser det som man, det kommer se ut på TV:n och det är en viss skillnad, eller vad känner du? Ja, men precis. Jag brukar ju försöka titta på TV-skärmarna på repen om jag har tid, men man missar ju oftast det och jag har ju jättesvårt att identifiera falsk sång under repen. Det har varit min stora grej som jag tycker man upptäcker tydligare i rutan jämfört med när man sitter på repen, att man tycker att alla sjunger hyfsat bra om det inte är någon som är Addis Black Widow dålig liksom. Jag tappar ju också, liksom, du är ju liksom fashion-experten här. Jag kan liksom inte skriva om folks kläder. Det är så här, ni kan titta på bilderna, hon har vitt på sig. Det blir ungefär det som jag har. Och alltså, även om jag brukar skriva och du brukar forta så brukar vi ändå formulera. Alltså, vi slänger ju liksom saker till varandra och studsar saker emellan. Och det kan jag känna att man tappar. Det blir väldigt mycket Ken i de här inläggen. Och det brukar det väl kanske vara, men det brukar vara väldigt mycket mer slag på filerna, vilket jag kan sakna. Och att man super in liksom andra runt omkring som säger lite konstiga saker eller roliga saker eller att man matchas med och det, den försvinner ju liksom allt det där runt. Jag tror att det blir kanske mer en lite roligare rapportering när vi är i ishallen. Nu känns det som att det blir en ganska torr och saklig rapportering. Så här ser det ut, så här är det, så här låter det, nu tror jag detta liksom. Så, ja. Ja men precis, ja, men det tror jag också. Vi har ju roliga, vi skrattar ju väldigt mycket och har väldigt kul och man bollar ju som sagt saker med varandra. Sen sitter jag sitter ju själv och väntar på dina omdömen. Jag har faktiskt inte hunnit läsa någonting vad andra skrivit idag, så det ska vara min kvällsgrej. Det ska bli väldigt kul. Har du generellt sett ändrat dig någonting sen igår? Utan att, vi kan ta dem låt för låt om en stund, men vi tar ju liksom bara generellt idag när du har lyssnat. Är det någonting som du kände direkt att det här missbedömde jag? Ja, ska jag säga vad det är också? Säg bara om du säger ja. Eller kanske ta det låt för låt, det kanske blir bättre. Eller? Ja, men ja, jag har ändrat mig lite grann. Min stora grej, om jag får ta rent generellt, vi har ju fått se artisternas tredje rep. Yep. Så vitt vi vet i alla fall, om inte SVT har smugit in ett andra rep för att liksom Nathalie Brydolf kanske tappade mikrofonen eller någonting i tredje och mörkar om det. Men det tredje repet i alla fall, och vi får ju se det hela repet, så vi har ju fått se ungefär så som numret kommer vara helt enkelt. Det känns ganska lyxigt. Men jag, vad var jag någonstans? Ja, det var någonting du kände var skillnad. Jo, den stora grejen var som jag insåg efter ett tag när jag suttit och sett fem av de här klippen är att så här, jag är inte helt vän med scenen. Först blev jag så här, men det här ser snyggt ut och så liksom. Men sen kände jag att allt mycket såg likadant ut och framförallt så tycker jag att scenen är väldigt mörk. Med de här, och så är det lysrör och sånt på sidorna. Och den är ganska djup. Så att det har, och det har ju SVT själva skrytit lite grann om. Och det gör att det blir, intrycket blir att det, delvis tycker jag att det ser lite tomt ut på en väldigt stor scen. Men också att det känns väldigt mörkt. Och då blir liksom intrycket att det blir, jag börjar känna lite grann när jag tittar på det att jag bara, gud, är det jag som är ledsen för att jag inte är där? Men då kommer jag fram till att det ger ett lite ledset uttryck som jag inte kan sätta fingret på vad det är. Jag saknar, alltså det roliga är, det är svårt att säga, att, jo, men jag saknar liksom publiken. För jag, när jag ser ett klipp så här så brukar jag ju se det i sändning. Liksom. Och då brukar det, alltså, för liksom när jag sitter i hallen, eller i arenan, då tittar man ju bara där och då är det en annan sak. Men sen när jag ser det så här så brukar det ju vara
på liksom, antingen genrepet när jag tittar på någon skärm eller på liksom i tv-sändningen. Och då är det ju liv där då, det är färg, det är folk, det är de här som, mammorna i boa som rör sig lite felaktigt till musik och är jättelyckliga för att arvingarna kommer. Den glädjen är ju borta, nu måste de liksom hålla igång det själv på något sätt. Och det är precis som du säger, det är väldigt mycket mörka delar på scenen som liksom ändå är där på något sätt när man tittar. Och det blir så uppenbart att det är ganska ensamt. Det var som våra vänner på Slagerfesten sa, en av dem vi pratade om, att man blir nästan lycklig när det kommer en kameraman och ramlar in i bild lite så här under repen innan de har hunnit fixa det. För att man blir så här, gud, det är folk där i alla fall. De är liksom, Nathalie Brydolf står inte där helt ensam i en ishall. Och det jag håller med dig, det är ju någonting ledset över det hela. Och det kommer nog vara där. Jag hoppas att liksom de kan lyfta upp det mellan låtarna på något sätt och göra det gladare och färgglada. Sen var det också, måste jag säga, det är väldigt mycket svart. Det är väl liksom svart och mörka färger och liksom coolt. Det är inte så mycket liksom rosa direkt, om man säger så. Precis. Alltså, när jag tänkte speciellt på Arvingarna, som när de sjunger sin låt som är en väldigt glad och positiv låt. Men då är det liksom så här, scenen är svart till större delen, förutom liksom lysrör och vad man säger. Liksom, vad är det för något? Neon. Neon, ja. Ja, typ så. Ja. Det är lite Eurovision 87. och sen är de svartklädda och då blir det ännu mer liksom så här, och det är klart att jag inte vill se dem i vad heter han den tjocka norrmannen som uppträdde i helgen, Big Daddy Kaften. Det är klart att jag inte vill se dem i liksom en regnbågsspia, men det är just liksom att det blir väldigt städat liksom, inte så lekfullt som jag kanske skulle vilja att det var. Och det brukar ju scenen kunna bidra med, kanske typ lite mer färgmässigt. Mm. Men ja, en del saker ändras, men jag måste ju fortfarande säga att jag tycker det här är en jäkla bra delfinal. Alltså, det är möjligt att liksom så här sia om utgången, för jag pratade med min sambo som hade hört en minuters klippen och vi bollade fram och tillbaka och jag kan inte plocka bort någon. Jag kan liksom inte säga så här, ja, men det där går inte, för vi är fortfarande på torsdagsrepen, så saker och ting kan ju ändras, folk kan börja sjunga bättre, folk kan liksom förändra sina nummer och folk kan utvecklas längs vägen liksom. Så egentligen vad som helst kan ju fortfarande hända, och det är 7 bra låtar i grunden, det kommer vi liksom inte ifrån. Nej, jag håller med helt. Jag bara, det finns alla som säger någonting annat, de är antingen bara ute för att provocera eller har fallit för den här klassiska mellosjukan som de liksom vanliga människor, jobbigt uttryck. Men att för många är det så här, alla låtar som är med förra året är alltid bättre för man har hört dem i ett år. När man har låtar för första gången så är det alltid sämre, för man förväntar sig de här hitsen man har levt med. Så att det är liksom, men tittar man på det liksom och har varit med på deltävlingar i 15 år som vi har varit, i ditt fall plus, så vet man ju att det brukar alltid finnas minst en eller två onödiga kisspauser som man kan. Det är ju väldigt sällan det inte finns liksom de där man kan räkna bort direkt. Och här finns ju ingenting sånt. Det finns ingenting sånt. Det går ju inte. Och då skulle jag skulle vilja ta ett snack med de personerna som bara, gud vad dåligt det var, vad tråkigt det var. Och det här var inte alls liksom. Och jag vet inte, det är så mycket jag vill säga liksom. Det är så här, jag kan förstå att, så här, att folk bara, ja, men en del kanske inte gillar Jessicas låt till exempel, men man kan ju liksom inte gömma sig bakom att så här, det var ingen party voice. Man bara, nej, okej. Okay. Nej, det kan man inte. Varför ska hon komma tillbaka med exakt samma låt? Och det är exakt samma människor som inte var så imponerade av den heller, utan det är ju den väldigt sjuka grejen. Och när folk börjar liksom jämföra med Norge och man bara, jaha. Ja, fast Norge som ibland har en bra låt, i bästa fall två direktkvalificerade bra låt. Ja, exakt. Jag menar så här, på första deltävlingen, det här är fortfarande, som vi sa igår, det här är fortfarande en långt bättre final än de flesta länder har haft på liksom 10 år. Om en någonsin, skulle jag vilja säga. Det finns ju massor av länder som skickar pis. Men vi ska inte snöa oss in på det. Vi kanske ska kasta oss över liksom dagen helt enkelt. Ja, vi kastar oss över dagen och börjar med Kadiato. Som verkar vara, i alla fall om man tittar lite generellt, det 30 sekunders klippet som många går igång på. Och det är ju en modern
låt. Men där måste jag väl säga att, som jag skrev, att jag var lite besviken på henne. Nu ska man inte, jag menar, hon är ju ny, så det går ju liksom inte. Men jag kände ändå att det borde finnas någon liten idolvana där, och det är ju ändå ingen publik som sitter och tittar. Så att, jag känner ändå att det borde kanske funnits någon mer, något mer självförtroende och stjärnglans där, för att vi kommer till andra som hade det liksom senare. Så det saknade jag med Kadiato. Jag vet inte vad du kände på den. Nej, mitt första intryck är ju liksom, varje gång låten börjar och när den kör igång, så tycker jag att den är väldigt bra. Det är ett väldigt snyggt melodisnyckeri liksom. Men jag hade nog förväntat mig lite mer av numret. Jag hade framförallt, som du var inne på, förväntat mig mer av henne. För att jag tyckte att hon var fantastisk när hon var med i Idol. Jag också. Och jag har ju längtat efter att hon ska vara med i Mello. Så håller med. Underbart liksom, Mellonamn. Men sången var ju minst sagt svajig, tycker jag. Och jag tyckte att det blev lite platt bara när den här instrumentalrefrängen kommer igång och de dansar på en väldigt stor scen liksom. Ett ganska mörkt nummer. Det ska jag inte säga så mycket om, för det vet vi ju inte. Det är mycket möjligt att jättemycket händer till fredagen. Men, men jag är mest orolig för sången i Kadiatos fall. Mm. Nej, jag håller med. Det lät inte jättebra, och det såg lite skakigt ut. Och jag håller med dig, det var ett väldigt basic nummer. Det är ju snyggt, men det är ju ett nummer som man har sett om och om och om igen. Och jag menar, det är lite det här som även möjligtvis som stora artister gör när de liksom inte riktigt, när de måste slänga ihop, alltså nu ska jag vara med i någon tv-show här, det finns inte så mycket plats, men då kan jag ta in de här fyra dansarna så kör vi åtminstone det här. Ja. Men är det Mello, eller liksom, Mello är ju i alla fall för mig är ju chansen att göra liksom ett MTV Music Awards. Ursäkta farbror för referensen. Men liksom, eller någonting stort. Och då blir det lite platt att det är liksom fyra dansare bakom. Hur snyggt det än är liksom. Ja, ja. Så, precis. Ja. Vi har mera... Kan det att du lämnade mer att önska, får man väl säga? Ja, men det får jag säga också. Jag kände inte att hon var en av de topp fem idag. Fast jag tycker att låten är en helt rimlig liksom, topp fem, så kände jag inte att hon var där idag. Jag tror nog att det var kanske den som jag tror minst på, om jag bara ska säga till dagen, liksom, hur jag känner. Och då menar jag, alltså nu pratar vi paketen här då. Så går vi vidare till Lilla Syster. Ja, det här är som vi var inne på igår. Det här är ju fan mig helt omöjligt att säga om hur det ska gå. För på ett sätt så är det så här, ja, det är klart att det här går direkt till final, för det var länge sedan, och det här är ju riktigt liksom, det är ju riktigt hårdrock liksom. Ja. Så att jag skulle liksom inte bli förvånad. Samtidigt så är jag så här, ja, den ligger sist i oddsen just nu. Ingen verkar speciellt imponerad. Alla tror att det kommer hamna utanför. Så då bara, ja det kanske går så också. Jag har liksom ingen aning. Jag har liksom ingen så här, det finns ju inga referenser. Det finns ju ingenting att dra till. Det är så här, Dead by April. Ja, fast det var ju 9 år sedan liksom. Nej, precis det. Det är så himla svårt hur mycket... Alltså rock är ju jättestort, det är ju liksom ungefär lika stort som dansband, men det betyder ju aldrig att dansbanden alltid går bra i Mello, eller liksom slager heller, det gör det ju inte, så därför kanske inte rock gör det heller, men det här är ju liksom en kompetent rock igenom, men jag känner bara att den har inte så mycket identitet, låten, på något sätt, alltså bara att se det utifrån oavsett genre, så känner jag att det är en ganska liksom... Det är en rocklåt, den har liksom inte någon hook, den har liksom... Den är bara okej. Okay. Och då känner jag, men är det verkligen så att rockfolk bara går igång på det, för nu är det rock och så röstar vi på det? Orkar de ens det liksom? Jag vet inte, och numret var också så här, de bandet rakt upp och ner och sen en liksom ränna med eld. Det var ju inte heller några, alltså vad fan, in med mer explosioner i så fall. Eller in med liksom något kul kan det väl åtminstone vara. Visst, den här väggen i en sekund som visade lite olika tv-apparater tycker jag var lite cool. Men mer, det var så himla, allting var så himla... generiskt på något sätt, att det var liksom Formel 1A. Så jag vet inte, men som sagt, jag håller med dig, går de till final, jag kommer ju inte bli lycklig, det kan jag inte säga, men jag kommer inte bli förvånad. Nej, men samma här, det är liksom jaha, okej, ja, folk gillar fortfarande rock, jaha, vad bra, då kan jag stryka Charlotte Perrelli från deltävling 3 också, final. Ja, och det är, med rocken är, det är ju lite så här, att det är oftast det händer ganska ofta väl att det är lite så här Linda Bengtsson-varianten, att folk, när de väl går till final, sen bara släpper folk det där. Ja, det är lite Ove Törnqvist och Lilla Syster, ungefär samma sak. Ja, nej, liksom. Det är jättesvårt att säga om rocken. Jag kan liksom så här, jag kan verkligen inte bestämma mig, men för jag vill ju, hjärtat säger ju sexa. Men hjärnan säger två, tre. Ja, men jag är precis där också.
skulle jag bara säga igen, men ja, magkänsla liksom, så hade jag nog satt den också utanför på plats 6. Ja, jag tror att jag har den där i alla fall. Och blir jag som sagt överbevisad så kan folk få säga du hade fel hur många gånger som helst, men ja, jag är beredd på att ha fel där. Ja, men sen händer det. Men sen, vad säger du då om din favorit? Jo, men det här är ju klippet som jag har tittat på flera gånger. Det här är också när jag liksom så här borde titta så här sakligt och vara journalistisk på allihopa, då bara, jag tittar på Jessica istället. Nej, men jag tycker faktiskt att det här motsvarade mina högt, högt ställda förväntningar. Hon sjunger jättebra. Mm. Jag tycker att numret är snyggt. Det är inte liksom så här amazing, det är inte amazing liksom. Men det är heller inte slagemossigt, utan hon är snygg och gör det hon ska, och det är ändå lite så här ett steg framåt med unga dansare som gör lite coola grejer och fladdrar med hennes situation. Jag skrev det innan idag, att jag känner att det är första gången som Jessica har lite så här Eurovision-vibb. Sen så tror jag absolut, jag tror inte att det kommer att åka till Eurovision, och jag är inte heller säker på att jag vill skulle åka till Eurovision. Men det känns som att man har siktat på något annat än bara hamna på svensktoppen eller gå till final med en slager. Exakt. Vilket känns lite refreshing, måste jag säga. I alla fall, liksom, för att annars så brukar liksom vi veta ungefär vad vi har förväntat oss när Charlotte och Linda och gänget kommer tillbaka. Och det brukar vi liksom tycka om, men det här är liksom... Ja, men det kändes, men hej att du gör någonting nytt liksom. Sen måste jag, och nu kommer du att döda mig säkert, men jag har ju gått från att liksom, första gången jag hörde låten inte var så imponerad, till igår och tycka att men wow, det här kommer vara. Sen nu när jag såg det, då kände jag igen att okej, Jessica och allting är lite bättre än låten. Även om låten är härlig och den ökar, så finns det någonting opersonligt i den. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Någonting lite polerat som jag inte... Det är svårt att förklara vad det är, men jag tycker fortfarande att det är bra. Och jag tror fortfarande absolut, alltså jag ska inte garantera någonting, men just nu tror jag att jag har den på en andra chansen plats rätt självklart på något sätt. För det finns liksom, det är väldigt svårt att peka ut någonting på det som inte folk skulle gilla, med två tonartshöjningar och liksom hennes röst och alltihopa liksom. Så att, Ja, jag vet inte, det är det som är det svåra, att man ska liksom sätta det här på en placering också. Jag kan liksom inte, här är ju tvärtom. Lilla syster, hjärtat säger ju liksom final före Danny och Arvingen och allihopa, medan hjärnan säger att fan, vågar ens tro på det här liksom. Men det känns, för mig känns det obegripligt att den skulle hamna liksom utanför de fem. Ja, nej, det känns också väldigt konstigt, och det känns liksom, men samtidigt så blir jag så här, gud, tänk om den blir femma liksom. Det här är ju det jobbiga med allt det här, och det är väl därför jag liksom fortfarande håller på med det här, för att man brinner så mycket för oss, för att man intalar sig att man säger, ja, det spelar inte så stor roll, vi lever ju i alla fall efter det här året liksom. Men sen så bara, det är ju Melodifestivalen, det här är ju det enda jag bryr mig om liksom på riktigt. Det är ju inte fotbolls-VM eller om herrarna tar någon jävla titel, första titeln på 20 år i, vad heter det, handboll. Jag kunde inte bli mindre. Men det här är ju liksom, det blir ju liksom på allvar när Jessica Andersson har en finalplats i tempo eller B-annexet på spel. Så att fan, jag vet inte. Men jag kan, nej fan, det är klart att jag tycker att hon strålar så mycket, och jag tycker ju att låten är så pass bra, så det måste bli Andra chansen. Minst. Det tangerar någonting som jag har problem med hela dagen. Direkt i final kan man säga fortfarande, men direkt i Friends kan jag ju inte säga. Så nu har jag kört med direkt till den 13:e. Det låter olyckligt, men de är ju liksom, man kan inte säga direkt till Stockholm heller, eller de är ju redan där, eller direkt till annexet, för det är de också liksom. Det blir bara så här konstigt. Skitsamma, då hoppar vi in på Paul Ray, som väl lite är min Jessica på något sätt. För jag kände ju då att jag fick tillbaka lite mer än kärlek till den när jag såg honom också. Jag gillar honom som artist något så fruktansvärt. Och jag tycker han är charmig, jag tycker han sjunger bra. Jag tyckte numret var så här lagom snyggt också. Lite färg för en gångs skull, orange. Med någon låda och någon snygg mikrofon. Inte överdrivet, men ändå liksom tillräckligt modernt för att det skulle kännas lite... inte så gjort. Och jag gillar verkligen låten jättemycket. Sen är jag precis där du är med Jessica. Det är så här, mitt hjärta säger att nej, men det här kommer ju säkert i final och minst den här chansen. Och sen är jag skulle inte bli för det här kan också komma, det kan komma sexa liksom. Det
för den är ju verkligen lite in your face, och den är ju lätt att försvinna kanske bland alla de andra så, men jag tycker fortfarande det är en jättesnygg låt. Jag brinner lite för den här och hejar lite på Paul, även om jag nog inte kommer att vara lika besviken som du om Jessica floppar som om. Nej, precis. Den är jättesvårt att sätta in någonstans, den här, tycker jag. Jag tycker att den är fin. Jag blir fortfarande inte lika meddragen som i förra årets bidrag. Men det är ju, det här är ju liksom så här, den mest typiska radiolåten som jag har hört på år och dag, tycker jag, i Melodifestivalen. Ja, men det är så här, den känns så bekant, så att liksom så här att jag kan liksom höra den på radion redan nu, skvala liksom om ett halvår och man går och sjunger och bara, fan, vad är det här för någon bra låt liksom. Så att den kommer ju streamas in i helvete och få liksom massor med radiospelningar och säkert ligga etta fram till augusti liksom. Ja. Tänker jag. Och kanske är det det man vill. Jag vet inte. Det jag inte vet. Jag vet ju liksom inte så här. Jag unnar ju honom allt, för jag gillar ju honom jättemycket. Men jag vet inte om jag så här, jag skulle inte tycka det var jättekul om den gick direkt till final, för att då känns det som så här, aha, vad ska den göra där? Den kommer inte vinna, den kommer komma liksom så här 8-9. Den fyller liksom ingen funktion om inte folk går igång på den så pass mycket så att den liksom var nära och klå där nu, om nu där nu skulle gå till final. Det kommer till senare. Så jag vet inte, jag är fan kluven alltså. Jag vill ju, nej, hjärnan säger hjärnan säger andra chansen, men hjärtat säger andra chansen. Andra chansen. Ja, hjärtat måste ju säga andra chansen också. Ja. Jag menar, jag tycker det blir ju jävligt jobbigt om den slår ut till exempel Jessica, men jag hoppas att det är, i så fall är Jessica och Paul som är andra chansen. Det är där jag vill vara just nu, känner jag nog ändå. Ja. Ja. Då tar vi Arvingarna, som väl kanske inte heller är någon vinnarkandidat, men som jag absolut skulle vilja se till final. Det här tycker jag är liksom, det här är nog den låten, förutom Paul Ray, som jag kommer lyssna mest på efter det här. För den är bara, det går inte, jag blir så fruktansvärt glad av den här. Och det är liksom, dels för att det är dem och att det är så här slagedansband och hela den grejen. Det är ju klart att man går igång på det. Men det är någonting också med, alltså det här låter ju sjukt, men det är någonting med texten efter det här året som jag bara, alltså bara just den där att man inte vill gå hem och att man är ute med människor man känner och man har så jävla kul och man kanske inte känner alla och man gör liksom, alltså det är så, det känns som en sån jävla utopi just nu som jag blir nästan tårögd bara jag pratar om det. Jag tycker att det är så härligt, alltså Nanna har verkligen tänkt till när hon skrev den här texten, vilket kanske inte är en mening man brukar säga sådär jätteofta. Jag tycker också att den är jättehärlig och jag gillar ju dem jättemycket, det gör jag verkligen. Sen vet jag inte om det liksom är att jag blir som de här människorna vi pratade om i början, för att jag tycker ju liksom, jag var kanske inte jätteimponerad av I Do heller i början första gången jag hörde den, men sen så växte ju den och så ville jag ju att den skulle gå till final mer än mer än någonting annat när det var andra chansen. Men jag tycker att den är jättebra, men jag tror att så här, när den ställs mot det här är så hemskt att säga, men när den hotar min Jessica då blir det ju liksom så här, då blir det ju så här jobbigt på allvar. Och med det sagt så här, det här är så sjukt, usch vad hemskt det är. Men jag sitter liksom och tänker så här, nej, den får inte slå Jessica, för det är de två som slåss om den andra finalplatsen. Och gör den det, då kommer jag bli jättearg. Men, men om Jessica väl går till final, då kommer jag ju älska den här mer än liksom vad jag hade älskat min förstfödda, känner jag. För att jag gillar ju den här låten jättemycket. Det är så jobbigt, men det är verkligen Sophie's choice och det värsta är att jag har valt favorit. Men nu tror jag att vi har valt varsin där då kanske. Absolut. Vilket det kommer bli jagad av Fredrik Kempe med en blåslampa på. Ja. Och jag kommer bli jagad av Lasseman och hans galna ögon. Tänkte du på det? Alltså han spärrar upp ögonen så här när han sjunger jättemycket. Så han ser helt galen. Jag var helt nere i Tommys mössa, den fastnade jag över. Att han hade tagit på sig en liten sota mössa och
ja, nej, det, jag var bara förvånad över att inte bara Kasper sjöng lead, utan att alla fyra sjöng lead. Det var lite förvånad. Men det har de ju gjort innan såklart, men jag hade glömt bort det. Ja, de faktiskt sjunger allihopa. För här måste jag så här, och det här får väl, jag får väl ta det liksom, jag får väl hamna i beef med Arvingarna. Men här måste jag säga så här, jag vet inte om det var att Tommy var hes, eller om han sjunger så där till vardags. För det klippet vi såg, det lät inte bra. Det lät som att han kom in och förlåt, men förstörde ett parti i låten. Håll er liksom så här, stick to what you know. De liksom, håll det till de som kan sjunga kanske. Man behöver inte dela upp allting jättebroderligt. Nej, precis. Lär er av Spice Girls. Vissa ska inte sjunga, de ska bara stå där och vara snygga. Och det kanske så det borde vara. Jag menar, Tommy gjorde ju ett fashion statement alla liksom alla Victoria Beckham lite grann svartklädd, lite så här, stack ut lite mer än de andra. Han kanske bara ska stå och posa och se snygg ut och inte sjunga så mycket. Så från och med nu kallar vi alltså Arvingarna Tommy för Victoria Beckham. Scary Arvinge. Nej, vad säger jag? Posh Arvingarna. Posh Arvinge. Gud vad sjukt. Vi hoppas att man hade en dålig dag. Jag, som sagt, det är den där jag kommer att hålla på lördag. Och går det inte annan chansen får jag lyssna på den direkt. Och det kommer bli väldigt härligt. Näst sist ut då, Nathalie Brydolf, Figgy Prince. Nathalie in Brydolf, ja. Brydolf Lundgren. Här tycker vi olika, så jag kan väl börja med, jag kan väl ta på mig surmössan och vara lite på det hållet. Jag tar på mig Tommys glittriga surmössa från föregående nummer. Jag tycker ju att jag är tillbaka där jag började med den här låten, att jag inte var så imponerad första gången jag hörde den och tyckte den var rätt så här sober och tråkig. Sen steg den när jag hörde den andra gången och bara, fan, det är riktigt fint. Alltså, det här kan skrälla. Och jag tycker att den är fin, men den är det är någonting så här lite för svalt i den för mig. Det är någonting också som får mig att få så här Linda Pritchard-vibbar av liksom Alive. Typ så här, de som gick igång på den och tyckte att hon var jättebra då. De tycker att den här är fin också på något sätt. Och jag vet inte, jag gillar ju henne, så jag unnar ju henne att det ska gå bra. Och det är klart att det vore kul om det blev en skräll, vilket det på sätt och vis blir, liksom, om den här skulle gå till final. Och det är mycket möjligt. För folk kanske skulle, för att det är ju äkta och det sticker ut i allt liksom stora uttryck och sånt. Det blir ju någonting nytt. Det händer ju någonting i låt nummer 6. Men fan, alltså, det är svårt att älska den här låten för mig. Jag gör inte det. Framförallt så tycker jag att hon känns som liksom ett nytt fräckt ansikte, vilket också är en del sak man gillar här. Kadiator kommer kanske många fler ihåg från Idol, även om hon var med också. Och lilla syster kanske inte så många sett, men allt med det där är så bekant så att man har sett det 1000 gånger innan, även om det har varit ett annat rockband. Och då tycker jag att man liksom, om jag då tar på mig någon annan rödluvan istället, så skulle jag säga att jag tyckte att hon liksom tog in någon form av klass. Hon var liksom som en jag kände att hon var en Hanna Graf för 2021, eller vad säger jag. Nej, men det var ju liksom det här glittriga fodralet, snygg rakt upp och ner. Det var lite classy med en bra röst, och att det var lite kallt gjorde inte så mycket liksom, för det passade låten på något sätt, och att den visste vad den var och hon gjorde precis det. Sen så kanske det inte är liksom det mest hookiga, eller för den delen nya heller. Man har kanske hört det lite förut också. Men det är ändå liksom så här snygg. Det här känns som någonting som vilket land som helst, förutom liksom de som är väldigt inne i den här tävlingen, skulle kunna skicka. Alltså bara, ja, men det här är ja, Moldavien i år. Ja, det kanske det är liksom. Det är lite den typen av grejer som kan hända. Nej, men jag tycker att det är helt okej. Jag tycker att det är bra. Sen så kanske jag inte vill att det ska komma före varken Jessica, Paul Rey eller Arvingarna egentligen. Men nej, jag har fan skitsvårt att sätta. Jag tror inte jag sätter det sist längre faktiskt. Som jag gjorde igår. Nej, det är inte jag heller. Jag såg mycket tydligt att det här kan hamna bland liksom de fyra främsta än vad jag gjorde igår. Men då är det liksom så här, men vad plockar man bort då?
Det är det som är det, är det som är det svåra. Kan vara Paul Ray. Ja, eller så är det Jessica. Mm, det är de tre där kanske som slåss mot 3-4-5 skulle jag gissa kanske. Ja. Nu har vi inte kommit till Danny ens. Ska vi ta honom också innan vi börjar gissa på alltihopa? Vi är fortfarande fast där, eller vi är fortfarande kvar med att vi kan inte sätta någon tydlig placering. Det kommer vara omöjligt att tippa allihopa. Så kommer det vara ända fram till fredag. Imorgon ska vi skriva betyg, va? Eller på lördag kommer ju betygen, då ska vi tippa också. Det är fan. Det måste hända något imorgon på genrepet, annars så... Nu kommer vi inte ha någon publikreaktion heller. Så man kommer liksom inte veta hur... Det har man alltid kunnat gå lite på innan när man har tippat också liksom. Ja, nej, det är jättesvårt. Men sen så kom ju liksom Danny som vi har väntat en halv dag på, känns det som, efter att Nathalie Brydolf hade repat. Jag vet inte vad det var som tog så lång tid. Eller förresten, det vet jag. Det var att sätta upp 1 miljon kartonger på benen. Precis så. Hon hade limmat de här flyttkartongerna. Man har ju problem att sätta ihop en flyttkartong, men nu skulle det limmas ihop liksom 100 plötsligt. Så att, precis. Ja. Men berätta lite grann. Vad fick vi se? Vad vi fick se är väl egentligen ett, om man har sett Jamiroquai heter han, video Virtual Insanity från 1996, så är det precis den, fast istället för ett vitt rum där golvet liksom glider så att man kan stå still på golvet och ändå röra sig i rummet då, så är det möbler som omkring, så har de byggt upp ett rum med bruna flyttkartonger som Danny är i. Och det är faktiskt inte golvet som rör sig, utan det är det här rummet då som rör sig, väggarna. Så Danny står väl i princip still, men det ser ändå ut som att han åker runt i rummet för att man flyttar runt de här lådorna liksom runt honom. Jag trodde liksom först i min enfall att okej, det här är något provisoriskt, för det stod så här liksom bardisk på en låda och så stod det typ bord på en låda och sådär. Så tänkte jag, här ska de nog stoppa in en bardisk och ett bord. Och sen kanske de ska måla dem, för att det är ju typ lådor i Virtual Insanity-videon också, men de är ju så här vita, slikt 90-talsfixade. Men det ska ju tydligen vara kartonger liksom. Och det är väl okej, men jag tyckte mer att det såg ut som, jaha, än vad coolt på något sätt. Jag tyckte det såg ut som en återvinningsstation för flyttkartonger liksom. Sen är ju Danny cool och dansarna är coola och idén är ju cool, men den är inte revolutionerande för någon som mig som växte upp på 90-talet och har sett den här videon till leda, för den var ju enorm när den kom liksom, och hela den idén. Så jag tror att jag gillar bäst när han liksom går ut ur lådan och sen bara dansar framför och dansarna sliter av sig sina ganska coola kläder och har färg på sig och plötsligt man bara, åh vad här, inte för att jag liksom vill att han ska göra Indie Club, men just bara den där Danny liksom, han och dansare med färg och glad och glädje, den gillar jag liksom mest, tror jag. Ja, fan vad intressant att säga det, för då tyckte jag att det blev så här att de gick från vad jag tänker är ett coolt nummer, det var ju såklart inte säkert vad de ville att det skulle vara, för jag tyckte att det såg lite taffligt ut. Och jag upplevde inte att han åkte runt så mycket i rummet som han gjorde, utan det var mer att dansarna dök upp bakom helt plötsligt. Ja, kanske så. Ja. Och det blev jag lite besviken på, plus att jag tyckte att det såg taffligt ut med de här kartongerna liksom. Det var som du skrev att så här, men det är väl ingen som bardisk i en låda. Den... så det måste, så jag var så här, men det här måste väl bara, det här ska väl bytas ut, men det vet jag ju inte, alltså, men det verkar ju inte så, för det står ju att det ska vara kartonger i bidragsbibeln som du sa. Ja, men precis. Att, ja. Och här är, det finns mycket att säga om det här, men låt mig återknyta till det jag började med. Och det var det här att när du tyckte att det blev härligt när han gick ut, då kände jag att så här, nej, men nu blev det lite så här... Det här var inte tanken från början, utan det här var en nödlösning för att fånga in publiken. För att man har gjort det så här lite artsy och bara kände att vi måste få in en, liksom ett vanligt slagenummer. Och då går vi ut och dansar sista 30 minuterna i vanliga kläder. Plus att jag, när jag har sett så mycket så här realities, när de syr och klistrar och det är RuPaul's Drag Race. Framförallt RuPaul's Drag Race, när man vet att det ska bli en reveal. Alltså, de här pajiga, stora, boxiga kläderna som dansarna hade på sig, det skrek ju att det var en reveal på gång på en mils avstånd. Ja, men så var det ju. Och så var det den här grejen att dansarna och han hade så här färgglada kläder. Man har lite så här, det blir lite så knasigt. Vad är liksom the fashion liksom sense från till exempel In the Club, där jag tyckte att de var right on spot liksom med kläderna och coola dansare. Nu blev det lite färgglatt, lite pajigt tycker jag. Det blev liksom inte så coolt som jag tycker att Danny har varit de senaste showerna liksom. Jag skulle använda annat uttryck där också, arts and crafty, som de alltid säger i Project Runway när det ser för mycket ut så liksom som en
Så någonting här, för det var väldigt mycket hoplimmade lådor. Jag är inte riktigt, jag vet inte, men å andra sidan, det här är ju ett första rep och det blir också väldigt konstigt när vi nu får se det så här, för man är så van vid att det är färdigt när man, eller i mitt fall när jag ser det så här. Så att man blir väldigt så här, det man är tillbaka igen och gör alla de där misstagen som man gjorde kanske de första åren när man skrev och bara, vad mörkt det är, man bara, det är för att inte en enda lampa är på plats liksom, på torsdagen. Men här kommer jag på en sak som jag ville fråga om. Har det någon gång, för vi har ju sett väldigt många höga ambitioner i Melodifestivalen genom åren, har det någon gång hänt att man har haft en hög ambition och det inte alls har funkat? För jag blev så här, jag blev orolig på den nivån att jag bara kände, tänk om man liksom har så här, tänkt att gud vad coolt det ska vara med massor med bruna pappkartonger och så här, och sen blir det bara ett så här, ja men det här är ju inte up to par med vad det nu är liksom. Jag vet inte. Jag menar, det har ju funnits, jag menar, sådär, vi kommer ihåg liksom Charlotte som skulle gå på något band som de fick sluta använda till exempel för att det bara, hon höll på att trilla av. Sådana grejer och typ, hade vi inte nummer med Margaret som gjorde som 6000 gånger och sådana saker, men inte riktigt så att det har skruttat, liksom skrotats ner och bara blivit någonting annat, tror jag. Inte i alla fall, vad jag kan komma ihåg. Nej, för att det är klart att så mycket saker säkert kommer ändra sig och det kanske kommer bli så här, aha, wow, det var så här de tänkte. Men nu har jag bara så svårt, jag har bara så svårt att se det. Det är just det med så här pappkartongerna och allting, det kändes liksom inte så... som ett eget rum, som ett coolt eget rum som jag hade tänkt att det skulle göra, för att Virtual Insanity-videon såg jag häromdagen och tänkte så här, det är så de tänker, men det har ju mer djup och ser ju mer häftigt ut, det här, det blir ju så himla tajt, det här känns ju som de här sidorummen som de har gjort i norska uttagningen, att de står i en så uppbyggd miljö, hon saxkvinnan där, eller hon som sjunger i det här saxjönsnumret som gick vidare i första. Jag håller med helt. Jag tycker att alltså hade man lackat upp det där så hade det kanske varit något annat. Men nu var det också väldigt, det är väldigt trångt. Så ja. Det får liksom inte riktigt samma effekt som Virtual Insanity Game som börjar ganska stort. Sen så drar ju den ihop sig. Så ni får titta på den videon. Jag la länk till den i bloggen. Ja. Så att, ja. Sen är grejen lite grann också att här är lite grann, för att återknyta till det du frågade i början. Det är så här, har uppfattningen ändrats? Ja, för jag har hela tiden tyckt att så här, fan, jag hade fått höra innan jag hörde den första gången att den inte var så bra. Eller att det här kommer jag nog inte tycka om på beskrivningen. Men sen tyckte jag att den var bättre än vad jag trodde att den var. Men sen när jag såg det nu så kände jag inte att det lyfte så mycket som jag kände igår. Att men det här är en säker finalist. Nu kände jag inte alls det liksom, på det sättet. Att den är så jävla självklar. Han är ju dyngstjärna liksom. Så han kan ju säga i princip vad som helst. Och det ska fan mycket till för att det här såklart inte ska gå till final. Och det är klart att den ska vara i final, för Danny ska vara i final. Liksom. Det är där jag landar. Men för de andra låtarna kommer säkert ta sig dit på ett eller annat sätt som vi vill ändå, om det går hyfsat. Liksom. Men jag vet inte. Jag är lite så här... Och så färgas man av vad folk tycker. För folk har förväntningar som har sett klippet och hört klippet. Och tänker att så här, men det är ingen ny, det är ingen vinnare. Så märkvärdigt var det inte, bla bla bla. Det är inte snacket på stan. Det är inte superåtta. Det är inte amazing. Det är liksom ingenting. Men det är lite orolig för, att folk kanske bara blir lite besvikna. Men det ska väl fan mycket till för att man... För det är ju ingen dålig låt. Nej, det är det inte. Jag tror inte det. I så fall är det på besvikelsen att folk röstar på annat. Men det ska fan mycket till. Jag tror inte det. Eller. Jag tror att om vi ska wrappa upp det här nu innan vi håller på en timme. Så tror jag att det är Danny och Arvingarna. Och då får vi alltså två låtar på svenska som går till final. Det var inte igår, antar jag. Nej, det var verkligen inte igår. Alltså senast, om man ska räkna in Andra chansen, så var det 2007. För då var det ju Sonjas För att du finns och Sannas Vågar du, vågar jag som gick. Just det. Och lite tidigare det året så gick ju Anna Bok, Samba Samero och Tommy Nilsson, Jag tror på människan, om vi ska räkna riktiga deltävlingar. Om inte jag nu har missat någonting i min genomkoll av gamla slagdeltävlingar. Men det var jag kom fram till alltså. Så det är ju 2007 alltså senast. 14 jävla år sedan. Det är helt galet egentligen. Ja. Nej, det är häftigt. Då tror jag, men jag tror att det kan bli så. Sen så säger jag nog ändå att det blir Jessica och Paul Ray till Andra chansen med Nathalie Brydolf som femma. Men absolut kan vara som helst. Det är liksom upplagt för en skräll. Det är upplagt för vad som helst. Vilket är ju lite härligt ändå, måste jag säga.
på något sätt. Även om det kommer nagelbitning och det kommer vara arga eller glada miner, så är det ändå häftigt när man inte vet, tycker jag. Jag vet. Jag har ju varit med om det mesta under de första deltävlingarna. Man har ju blivit liksom så besviken så att man inte har velat titta under resten av turnén. Lex Nino Kim. Man har också blivit så glad så att man inte vet vad man ska ta vägen. Lex Ace Wilder och Wildchild. Så fan vet liksom. Men ja, vi stannar där helt enkelt. Vi har inte kommit fram till piss i en timme. Fortsättning följer, skulle jag säga, med det här, den här glada duon. Och nej, det kommer bli jätteroligt. Blir det Nina och Kim, liksom, är det här ögonblicket vi kommer prata om till på vår ålders höst, du och jag, när Jessica inte gick till final? eller kommer det lösa sig? Jag bara, varje gång du och jag sitter på den här liksom balkongen nere i Spanien och tittar ut över horisonten, så börjar du nynna på... Jo, det... Jag har klippet... Nej, det... Ja. Okej, det klippet är ute. Om hon sjunger där. Så lägger man ett beep där. Ja. Det blir beep. om ni märkte att det fattades en bit här nyss, så var det vad Ronny sjöng lite på Horizon. Ja. Jag får tydligen inte göra det, trots att hela Sverige kan lyssna på refrängen i ett en minuters klipp. Men okej, jag vill inte stöta mig med SVT och få min akkreditering klippt. Jag har ingen akkreditering. Eller så kan det bara jag som får lyssna på de där låtarna i förväg. Ken, då får jag intervjua dig. Ken, vad tycker du om Dotter egentligen? Jag har inte hört den. Så börjar du sjunga på den för att jag ska höra den. Och sen är vi båda rökta för den här turnén. Nej, vi rökta på alla turnéer. Ja, vi slutar där. Och vi återkommer imorgon. Ja, precis. Vi kommer definitivt höras imorgon. För imorgon ska vi titta på lite rep ihop. Andra dagens rep. Och sen blir det genrep åt första TV-programmet med Christer Björkman och Lena Philipsson som programledare. Det ska bli superhärligt. Och bubbel hemma i soffan med dig. Det kommer bli ljuvligt. Bra för det. Yes, nu ska de frakta upp med min skåpbil infryst i ett kylskåp sen ska jag få covid. Dumpa mig utanför din lägenhet. Jag är redo att ta emot dig. Jag har klätt in ett helt rum i kartong så att du ska känna dig hemma. Tack. Yep, tack, vi ses imorgon. Hej. Hej då.